Kärlek och känslor. Har vi svenskan förmågan att visa kärlek och äkta känslor, eller är vi kalla som djupfrysta fiskpinnar utan någon som helst förmåga att känna lust eller smärta? Ja, utan att gå händelserna i förväg så kan vi nog utgå ifrån att Svensson inte har så väst mycket till hjärta innanför västen. Det är nog andra vätskor som flödar där än rött, hett blod. Det är nog bara brännvinet som kan få liv i den frusna svenska folksjälen. Ska vi se om vi kan hitta några svenska tråkmånsar här idag. Ja, där kommer en gammal förtorkad gubbe. Vi ska ta och fråga honom om han har några känslor kvar i sitt förgrämda bröst. Hallå där, hur har vi det med kärleken? Ja, om jag minns rätt så var det både roligt och lite svettdrivande. Ja, men har ni någon sexuell relation med fru? Ja, men snälla ni, hon gick bort för ett antal år sedan. Ja, då är det väl inte så mycket med de sexuella relationerna idag då? Ja, jag lever på det ljusa minnet av henne. Ni kan väl inte göra det med hennes minne heller? Eller kanske kan ni det, äckliga gubbe? Vad är det ni säger? Jaha, nu förstår jag. Det är ni som är reporten i händelsernas centrum. Förbannade! Fan gör du, gubbjävel? Fan är det? Han har fått för mycket kärlek. Apropå kärlek. Ni moderna ungdomar, ni har väl inte så värst mycket över för kärleken naturligtvis. Det är jävligt noga gubbjävel, va? Det är massor med kärlek här inne, va? Skitmycket, va? Hur ser det ut då? Jag ska visa. Flytta bara. Kom här. Svarslösa ungdomar, det är väl naturligtvis det här moderna heroinet. Hallå där! Ja, just ni, ja. Gamla utsläpade hemmafru. Hur har vi det med kärleken idag då? Ja. Men ni älskar förstås er man och era barn. Ja, ja verkligen. Mina små flickor, de är mitt hjärta. Det var hon som slog henne. Nej, vad förstod? Var det hon som slog henne tillbaka? Förstår ni det här? Tyst flickor. Gå inte och skräck här, nu får vi gå ner. Ja, det ser ni själva. Kärleken har svårt att nå upp till våra nordliga breddgrader. Om man gläntar bara lite grann bakom de rosafärgade idyllerna så kliver våldet och det mörka svarta hatet fram. Men det finns fortfarande saker jag uppskattar i det här arbetet, och det är att vara med och stimulera till en riktig offentlig debatt. Arne Olsson på Stortorget i händelsernas centrum. Över till studion. God kötträkten. En Tornedor Rossini. Starkspriten då? Hur har vi det med den? En liten kaffejök på tidiga sommarmorgnar, det är inte att förakta. Tedoja, det är naturligtvis inte ens att tänka på. Tedoja? Är det någonting för fotbollsspelare? Hallå där! Ja, just du, din vidriga Alkis. Alkis? Ja, tid med dig, ditt stinkdjur. Här har vi en äldre, trevlig gentleman som gärna vill smaka på din tesprit. Jag får fan köpa själv och han är så jävla alkoholisk. Ja, jag vet verkligen inte jaså. Det duger inte att dricka samma sprit som en vanlig, hedlig svensk alkoholist. Ja. Nej, naturligtvis franskt eller spanskt ska det vara. Men en hedlig svensk alkis, ja den spottar du på. Det var han. Vad är han? Vad är jävla snobb alltså. Nu tar du en viss jävel alltså. Och jag står jävla vet. Jag står jävla vet. Det är dumt att dö nyfiken. Ja, så. Fruktansvärt. Vidrigt. Äckligt. Tvival. Äckelpott. Hallå, får jag fråga er, vad är er inställning till svenskarnas förhållande till alkohol? Sänds det här ute i televisionen? Visst, just nu är det miljoner människor som sitter och tittar på bara er. Ja, ni undrar vad jag tycker om sprit och... Ja, det är klart att ett glas likör till kaffet när man ser på tv. Det är ju inte så dumt. Och hur ofta tittar ni på tv? Jämt. Och hur ofta dricker ni kaffe? Jämt, jag är riktig kaffemoster. Hallå där, era vidriga alkoholister. Här har ni en kompis. Ja, men bjud nu damen på någonting att dricka. Hon tillhör samma sort som ni. Hejsan, lilla damen.
Ta dig en riktig rackabajs här nu. Ja, vet skål! Skål! Ja, det var riktigt svårt. Ge en till. Mm. En till, vet du. Ja, ta en i andra dojan också. Så. Tjo, faderittan! Faderittan på dig! Flytta på er! Ja. Jag vill också bada! Ja, kom här! Kom här! Ja, där ser ni själva om man skrapar alldeles lite på den svenska välfärdens idylliska tunna finissa. Så visar det sig att de flesta svenskar verkligen misshandlar sprit av någon sort. Men det finns saker som jag uppskattar i det här jobbet, och det är att vara med och stimulera till en riktig offentlig debatt. Arne Olsson på Stortorget i händelsernas centrum, nu över till studion.